Tjena, idag tänkte jag prata lite grann om lite olika minimalistiska löparskor och vilka alternativ som finns. Först ut har vi den klassiska Vibram Five Fingers som blev populär i och med Christopher McDougalls bok Born to Run. Just den här modellen heter Classic och har en sandal. Kan man säga. Och har man inte levt under någon sten det senaste året och är någorlunda löpintresserad så har man haft svårt att undgå dem. Som du ser har den ett fack för varje tå. En väldigt tunn gummisula. Som sitter som en mer eller mindre som en handske på foten. Det här var en av de första modellerna som kom ut. Kom KSO-modellen, som du ser är lite mer täckt av mesh här för oss. Och KSO står för Keep Stuff Out. Även den med tunna gummisulor. Ganska populär av de möjliga Firefinger-modellerna. Även på senare tid har det kommit skor som är mer gjorda för just löpning, som den här som heter Speed. Och till skillnad från de övriga modellerna här så har den en lite grövre sula som är mönstrad. Lämpar sig lite bättre för löpning. Personligen tycker jag att sulan är på gränsen till lite för tjock för att få den här känslan av underlaget. Men det kan ju funka för dem som en tycker om att känna stenar och sånt där under foten. Sen kan man även säga att den är lite mer uppbyggd än till exempel KSO-modellen. Den har lite mer uppbyggd runt hälen, fjolar på insidan och ser mer ut som en lite retro sneaker. Men det är inte bara Vibram som gör minimalistiska löparskor. Det finns även Terraplana som är sin Vivo Barefoot-kollektion har utvecklat Vivo Barefoot Evo. Kanske lite mindre uppseendeväckande än de här tårna. Även de har en väldigt tunn sula och ingen uppbyggd häl. Som du ser ganska flexibel, följsam foten. Ganska lätt. Även de lite grövre sula påminner mer om Speed-modellen från Vibram. Jag sprang för övrigt ett 6-timmars upp i Danmark på sådana här. Och det gick rätt bra. De var sköna. Jag gjorde de misstaget att springa helt barfota i dem så att fram till på foten så blev lite, fick det blåsa. Men de funkade ju väldigt bra faktiskt. Och Terraplanas Vivo-kollektion, eller Vivo Barefoot-kollektion, har även mer vanliga skor. Som till exempel Aqua, som är mer som en alldaglig vardagssko. Men även den utan uppbyggd häl och inget hårfotsstöd och annat sånt. Väldigt fun. Om man inte vill lägga så mycket pengar på prova det här med minimalistiska skor, de här kostar runt 1000 spänn allihopa, så finns det alternativ. Om du känner för att börja springa minimalistiskt och inte vill börja helt barfota så kan jag rekommendera en sån här. Även kallad Aquasox, om man googlar på nätet. Den kallar för simsko eller barsko eller vad som sagt. Den har en tunn gummisula, väldigt flexibel den också. Och en av en neoprenliknande överdel. Ett fullgott alternativ tycker jag. Och till en bråkdel av priset. Man kan ofta sitta för under 200 spänn. Säkert ännu billigare om man hittar något överskott någonstans. Nackdelen är att de är gjorda för vatten, sport och lek. Och i så fall är det inte speciellt slitstarka. De här har jag gått i nästan hela vintern. De har blivit rätt slitna. Men jag gillar dem. De har en
en väldigt skön känsla. Sulan är väldigt mjuk. Vilket då bidrar till att den slits väldigt fort. Så jag vet minnet. Aquas också, basklubb. Jag var sen lite händig och har läst Born to Run. Så kan man göra en sån här. En löparsandal, eller huarache. Som de även kallas sandal på spanska. Så. Och vad är då en huarache? Jo, det är en väldigt tunn gummisula. Och någon form av snöre för att fästa den på foten. Just den här beställer jag materialet från Barefoot Ted. En av karaktärerna i Born to Run. Han säljer sådana här kit på sin hemsida. Och just detta gummit är ett Vibram sylmaterial. Det vill säga samma sorts gummi som i Five Fingers. Och de är rätt sköna. Även om sylen här är nu tjockare än många av de flesta skorna jag har visat, så tycker jag att de är en väldigt bra barfotakänsla. Eftersom att tårna hålls fria på översidan. Det är liksom ingenting som kapslar in. Vilket kan bidra till att man nästan springer barfota. De kan även tillverkas väldigt billigt om man hittar något bra gummimaterial någonstans. Tarre Homara-indianerna som gjorde de här, som nämns i Born to Run, använde gamla bildäck och läderremmar. Så det är ju ett sätt. Ja, det var min lilla skokollektion. Har ni några frågor så gå till att skriva en kommentar eller kommentera på hemsidan. Tack för det.